Så funkar Innebandy Flex. Innebandy Flex är en förenklad form av traditionell innebandy. Konceptet är tänkt att vara en del i din förenings ordinarie verksamhet för att sänka trösklarna och i och med det attrahera nya målgrupper. Vi tror att Innebandy Flex kan hjälpa till att behålla spelare längre, locka nya spelare och få tillbaka spelare som tidigare har slutat. I Innebandy Flex har vi förenklat reglerna. Den tydligaste regelförändringen är att man inte aktivt får ta bollen av motståndaren. Det ger den som har bollen mer tid att ta emot den, behandla den och hitta någon att passa till eller skjuta. Istället får man som motståndare bryta passningar och täcka ytor. Innebandy Flex spelas på en mindre plan med små eller nedlagda innebandymål och varken med målvakter eller domare. Det finns inget fast antal spelare, men förslagsvis kan det vara 3-4 spelare i varje lag. Spelare får inte skjuta bollen i mål innan man har passerat mittlinjen. Om bollen går över sargen är det den som först hinner hämta bollen som kastar in den i spel. Men det här är bara några riktlinjer och exempel på hur det kan se ut. Innebandy Flex är ju tänkt att vara just flexibelt. Så surfa in på innebandy.se/flex och se till att din förening drar igång redan idag.